Här har vi då en asp. Och den heter Populus tremula på latin. Och det betyder jag darrar. Och det är inte självaste trädet som darrar, utan det är löven som darrar. Så om man går i skogen och man hör det här prasslet, kan man höra på väldigt långt avstånd, så då är det en stor asp i närheten. Den här är viktig för naturvården och den vill vi gärna bevara. Så hittar vi sådana här stora grova aspar, så då blir vi glad. Då vill vi gärna titta, kan man friställa den här på något vis så att den får livsutrymme. Fåglar trivs i den här, så hackspettar och sånt där hugger gärna eller hackar sina bohål i såna här. Traditionellt har man använt den här till bastuvirke. Tändstickor gör man utav asp. Men sen är den också ett lätt träslag som många träsnidare gärna använder att snida sina trägubbar med.